på också, om vi kunde fått haft ett sånt land i fred för rådjur och bäck, så skulle vi kunna ha vinkgubbar. Det här drog vi bara på. Ja, bara gubbar. Ja, det är inte det. Det är dricker du kolla? En stor gul trapp där för övrigt. Skulle vi? Blandar ni det någonting, Anneli?